Hej och välkomna till Biolabbet och experimentkalendern. Vi ska göra ett experiment varje dag fram till jul. Och idag ska vi testa växters hemligt bra förmåga att suga upp vatten. Från rötterna upp till växterna. Från den minsta lilla andmått till det största redwoodträd. Och vad behöver vi? Vi behöver gärna vita tulpaner. Vi behöver en sax. Vi behöver vatten. Vi behöver någonting att ha tulpaner i. Det kan vara provrör eller glas. Och vi behöver karamellfärg. Hur gör man? Vi häller vatten i provrören. Så ska vi ha i karamellfärg. Vi lämnar ett rör utan karamellfärg. Som kontroll. Vi kör med blått och rött. Sen tar vi vår tulpan. Gör ett snitt. Ta bort det nedersta bladet. I med det lösningen. Och sen är det bara att vänta. Nu har det gått 2 timmar. Om man tittar här på den röda så har det inte hänt så mycket. Den tulpanen som har röd karamellfärg. Den tulpanen som inte har någon karamellfärg alls har det inte hänt så mycket med. Den har liksom slagit ut blomman lite mer. Men den som har blå karamellfärg. Den har alltså sugit upp färgen i de små rör som finns i hela växten. Och som kommer ut här uppe i blomman. Så att den blir liksom strimmig på ett snyggt och trevligt, stilfullt sätt. Och den här, den har stått i 2 dagar minst. Och den har ju verkligen sugit upp en massa karamellfärg. Och sen har vi en med röd karamellfärg här också. Och där syns det faktiskt. Där är den definitivt inte vit, särskilt om vi jämför här. Med en vit tulpan. Ser ni skillnaden? Coolt va? Den har dragit upp färgen upp i blommorna. Vatten försvinner ut i luften.